Här har vi två stycken hagelhalvatomater ifrån Armsan. Jag skulle vilja börja med att presentera Armsan EZ. Armsan EZ levererar vi med 71 cm pipa och en stycken chok följer med. Finns givetvis lösa choker att köpa till om man önskar. Priset för den här halvautomaten är endast 5995. Vi har också en uppgraderad modell som heter Armsan Phenoma Carbo. Där du har lite mer gummerad kolv för ett bra grepp i ditt hagelvapen. Man har en magasinsspärr här på sidan. Vilket gör att om du ska byta pass eller förflytta dig så vill du kanske inte mata ut patronerna du har i loppet och i magasinet. Då kan du plocka ur skottet du har i loppet, använda din magasinsspärr för att låsa, förflytta dig till nästa pass, stoppa i ett skott i loppet, ladda ditt vapen, släppa din magasinsspärr så är du redo igen. Detta vapnet har också 71 cm pipa med fiberops riktmedel. Där följer med tre stycken choker och en exklusiv koffert. På denna modellen har du också skränkningsbrickor som följer med om du behöver ställa kolven för bästa anpassning. 11 mm spår för montering av någon typ av riktmedel, till exempel aimpoint.